Är det kris i Djurgården? Absolut. Är Djurgården i fritt fall? Jag skulle nästan vilja säga att de kan inte falla så mycket längre än vad de just nu har fallit. Kron som har kommit in på innermittfältet. Ranti, och då vet vi att det kan gå undan. Han är så fruktansvärt avig och snabb. Sydafrikan, titta på det här. Ranti ska göra 1-0 omedelbart. Ja, visst gör han det. Andreas Johansson, veteranen. Vi ser att det studsar rätt så mycket på mattan. Här kan Nyman komma med ett inlägg. Dansken Nyman. In där mot Solinja. Andra vågen, Andreas Johansson mål! Andreas Johansson gör sitt första mål efter återkomsten till Djurgården. Fyller det med ett fåtal dagar och så är Sebastian Andersson där för det tredje, har ni sett?